Ja, men tjena, det är Fredrik Holm här. Jag tänkte att jag skulle komma ut ur min AI-bubbla en stund för att visa er ett pilotprojekt som jag har återupptagit. Jag påbörjade det egentligen för alldeles för länge sedan, men har nu som sagt återupptagit det. Det är klimakteriekollen.nu, en hemsida som jag tänker ska bli den största resursen i Sverige kring just klimakteriet, klimakteriebesvär och hur man kan lindra klimakteriebesvär genom värdefull information som finns på hemsidan. Så det är målet. Anledningen till att jag har dragit igång det är helt enkelt för att regenerativ AI har kommit upp på den nivån att man ju kan få stor hjälp av AI som GPT-4 för text, Midjourney för bilder och sådär. Och det jag tänker innan jag tar och så visar det här är att jag har 2 frågor till dig. Det första är, känner du någon i klimakteriet i Sverige, kan man säga så, som arbetar med klimakteriet, som på något sätt är, ja men inte superkänd, men på något sätt ändå har någon form av dokumenterad erfarenhet, sitter med i någon grupp kanske, jobbar som barnmorska eller läkare, allmänläkare, gynekolog eller sådär, eller psykolog kanske. Men på något sätt någon som skulle vara intresserad i att följa mig på den här resan till att skapa den bästa resursen online för klimakteriet och klimakteriebesvär i Sverige. För det är som så här, och här har vi liksom, vad säger man, the caveat, alltså problemet. För några år sedan så skapade Google en förkortning som är EAT, EAT. Och det står för Expertise, Authority och Trustworthiness. Och det är de delar som en contentskapare behövde ha för att ha en bra chans att ranka på Google. Och nu har de lagt till ett E till, så det blir EEAT. Och det där första E som de har lagt till, det står för experience. Och om man faktiskt tar och så tänker på det här med att jag ska ranka artiklar om klimakteriet, klimakteriebesvär och så vidare, värmevallningar och nattliga svettningar, så är jag inte riktigt den bästa bylinen för det. Det skulle vara mycket bättre först och främst att bara egentligen ha en kvinna. Men om vi tar oss och kollar på artiklarna här så är det faktiskt Fredrik Holmbo som är byline på alla de här artiklarna, vilket, alltså jag tror att Google fattar att jag inte har så jättemycket personlig erfarenhet av det här. Så jag efterfrågar alltså en person som skulle kunna vara intresserad av att stå som byline, vilket då kommer med förstås exponering, och det är jag som skapar allt content och arbetar fram liksom sökmotoroptimeringen och så vidare. Och sen så skickar jag det till den här personen för vad ska man säga, granskning, så att de känner sig trygga med att sätta sitt namn på det på den här sidan då. Och tanken är att som sagt det ska bli den största sidan på nätet om klimakteriet. Så det är den första frågan. Och den andra frågan är, för det är ju som så här att det är ganska mycket arbete trots GPT-4 och trots Midjourney och så vidare att skapa de här artiklarna. Min tanke är att erbjuda inte receptbelagda, alltså OTC-produkter eller den typen av produkter för kvinnor, kvinnohälsa, kvinnor i den åldern. Och då kan det vara allt ifrån kosttillskott som tar och minskar klimakteriebesvär till egentligen vitaminer och omega-3 och så vidare. Omega-3 är för övrigt den senaste artikeln som är publicerad idag. Men så produkter som skulle kunna passa på den här sidan som gör att vi kan ta och erbjuda dem till besökarna på den här sidan, vilket då kanske förhoppningsvis tar och på något sätt balanserar upp arbetsinsatsen med någon form av liten inkomst, tänker jag. Så om vi tar oss och kikar på den här sidan så har vi egentligen härifrån, men vi har några artiklar sedan tidigare som är skrivna av riktiga skribenter, kan man säga. Den här, Klimakteriet vid 40, den är AI-skriven. Träning vid klimakteriet. Människoskriven. Ångestklimakteriet. Seriöthet, trötthet i klimakteriet. AI-skrivna. AI-skrivna och AI-skrivna. Så liksom de senaste artiklarna här är AI-skrivna. Och det jag vill visa, jag ser att den här är lite stretchad, den här bilden, jag får ta och fixa det. Men om vi tar oss och tittar på det jag lovade i början, alltså hur ser det ut på Analytics, så kan man se så här. Här är alltså egentligen från i vintras till idag, 1 december till 30 maj, 29 maj kanske, jag tänker efter. Men ni ser här att det har liksom varit ganska lite trafik fram till det att jag
för en tid sedan publicerade den första artikeln som fick ganska mycket uppmärksamhet och sen publicerat fler artiklar, vilket har gett, om vi tar oss och kollar på någon form av genomsnitt här, en ganska kraftig ökning. Så min tanke är ju verkligen att vi kommer att kunna se en bra utveckling på den här sidan. Ni ser 374% upp, sessioner 560% upp, bounce rate, alltså någon kommer in och studsar ut utan att ha aktiverat någon form av Google Analytics trigger, har sjunkit med 26,8%. Och sen så har vi sessionsdurationen, alltså tiden på sajten, har ökat med 2960%. Egentligen är de här procentsatserna ganska lätta att uppnå med tanke på att det inte var så mycket innan. Men vi har en ganska fin liksom, framåt strävande anda här. Så det är det. AI-genererat content tycks kunna på något sätt ranka. Och sen vill jag visa då att jag har en del produkter redan här. Men jag har ju liksom ingenting upplagt. Så att finns det någon från företagen som har de här produkterna, får ni gärna höra av er till mig för att se vad vi kan hitta i någon form av samarbete. Det jag vill visa är också att jag har en hel del, det här är ju den som jag publicerade idag, omega-3-fettsyror. Sen så har jag en hel del artiklar, förstås också då AI-skrivna, D-vitamin, lösningar och tips för torrhet i underlivet under klimakteriet, symptom på torra slemhinnor och klimakteriet, järn, magnesium, B-vitaminskomplex och naturlig lindring för klimakteriebesvär. Ja, den här har jag redan publicerat förresten. Så det här, de som är substansfokuserade är lite kortare artiklar. Men sen så har vi, jag ska ta och skapa som ett ämneskluster kring just torra slemhinnor. För det har jag sett när jag gjort en SEO-analys att det är liksom ett bra område. Det är sökt väldigt mycket online kring det. Så då är tanken att jag ska skapa, 8-9 artiklar med olika liksom, vinklar på det. Och tar vi oss och funderar på det där första så kan man väl säga att lösningar och tips för torrhet i underlivet under klimakteriet. Jag har inte jättemycket erfarenhet av det. Så jag har väntat med att liksom publicera de här just för att på något sätt kunna se om jag kan hitta någon form av samarbetspartner. Och då ser ni ju här liksom att det är välskrivna artiklar. När jag har inga bilder än. Jag behöver inte ha bilder när den inte är publicerad. Så det ska ju skapas bilder. Det här kommer ju då att bli ett löpande arbete helt enkelt. Och som tillägg till det så vill jag visa er en sak. Och det är helt enkelt bilder som jag har skapat med Midjourney under ett par timmar igår, om jag tar och kikar på 1,5 timme. Knappt. Så här kommer bilder som jag har skapat med Midjourney. Och de är inte perfekta, särskilt sådär, men de är å andra sidan väldigt, väldigt bra också. Så de här har jag tänkt att de ska få komma in i någon form av sammanhang på hemsidan. Så om vi tar oss och kikar på dem så här lite snabbt så ser ni att de här bilderna skulle absolut kunna fungera. Här har vi liksom torra slemhinnor och liksom besvären. Här har du väldigt glada människor som inte har några som helst problem med torra slemhinnor för att de förstås har provat lite olika grejer och hittat det som passar dem. Så det finns en del fokus på liksom torra slemhinnor och så här. Men också att vara ute och promenera, och sen så kommer jag vara på en vingård till exempel, vara ute i naturen och röra på sig. Ja, ni ser ju, alltså möjligheten att skapa bilder är helt otroliga. Så att med det här så har vi bilder som jag kommer att lägga upp på den här sidan. Ja, det är ett pilotprojekt. Jag vet inte hur det kommer sluta. Jag vet inte vad nästa steg blir. Men jag tänker att det är någonting som kan vara väldigt intressant för alla att se. Och det jag kommer göra då är att liksom visa genom Analytics. Jag kommer använda verktyg som Surfer SEO. Jag kommer gå igenom det här i senare avsnitt. ChatGPT. Och sen så har vi en annan bild som jag har skapat bara för skojs skull via Stable Diffusion. Där jag har byggt en modell, tränat en modell på 70 bilder av mig. Och sen så har jag lagt upp den här.
Och det jag vill säga också med så här att jag känner till Mia Lundin, jag känner till Åsa Melin och sådär. Jag tror inte att de är liksom rätt samarbetspartners för mig, men man vet aldrig. Hur som haver, så känner du någon, jag ska avrunda här nu, känner du någon som skulle tycka att det var kul att vara med och stå som byline här istället för den här skäggiga gubben som inte upplevt ett klimakteriebesvär hela sitt liv, så får den personen gärna höra av sig till mig på fredrik@dualia.se eller 072 97 57 000. Är det som så också att ni skulle vilja att jag kommer och föreläser kring det här, och jag föreläste i fredags om det under 1,5 timme, så där vi gick liksom från bas hela vägen upp till ganska avancerade delar av AI, så hör av er också, för det gör jag gärna. Det kommer ju en sommarkonferens här snart till exempel, där skulle jag kunna komma och prata om AI om ni vill. Och med det så tänker jag att nu avrundar jag, för nu har jag hållit på att prata ett tag här. Det kommer komma fler videos som den här, och då kommer ni att få följa egentligen den här resan på väg upp mot att klimakteriekollen blir den största resursen online på nätet. Ja, har du kommentarer, frågor, så ta gärna och skriv dem i kommentarsfältet. Så tar vi och börjar här och sen så fortsätter vi vart efter. Ha det gott så länge. Hej då, hej då.